Nu har ni övat på de första 14 stegen I salsa som Cecilia och jag kallar för en preparation level. Det är de här rörelsen som du behöver bemästra för att senare kunna få dansa I spontan förefölja utan det här känslan av att du bara gör figurer och steg. Kom ihåg att du kan dansa alla dessa rörelser I mängder med olika fattningar, så det är bara att leka. Du kan titta på de andra instruktioner som vi har om generella principer för hur du håller kroppen och hur du rör kroppen och hur du förbättrar din balans, kontroll och koordination så att de generella principerna I salsa sitter fast. När du bemästrar det här, då kan du gå vidare till grundsteg 2 som vi kallar för fundamental nivå. Så träna på och vi ses I nästa nivå av utvecklingen.